Ja, okej, okay, vi kör igång. Ja, det är lika bra att dra det här direkt från början, alltså. Vilken jäkla titel på en presentation. The Woo Whisperer. Eternal Sunshine of the Spotless E-commerce Store. Ja, det är ingen dålig hybris kan man tycka, kanske. Men faktum är att det är inte vi två här som är några Woo Whisperers, utan det är vi som vill att ni ska bli WooCommerce Whisperers, om ni inte redan är så att ni är det. Man kan väl säga att WooCommerce är ju ett extremt kraftfull och anpassningsbar e-handelsplattform. Men på samma sätt som med WordPress så kan man faktiskt säga att dess styrka även kan betraktas som dess svaghet lite grann. Alltså med WooCommerce och en handfull extensions så kan man ganska snabbt och smidigt bygga en hyfsat avancerad webbutikslösning utan några direkta programmeringskunskaper. Men man kan ju också skapa ett monster med buggar som tar lång tid att ladda och som man är hyfsat rädd för att uppdatera när det kommer nya versioner. Och med den här föreläsningen här då, så tänkte vi lite grann prata om hur man skapar sig en webbutik som du är trygg med, som fungerar och som du vågar att uppdatera utan att få någon slags magsår när det kommer nya versioner. Jag heter Niklas Högefjord. Jag driver ett företag som heter Krokodil. Vi bygger framförallt olika så kallade extensions till WooCommerce. Så rör det sig främst om kopplingar till skandinaviska betalsystem. Titta, oj, det kommer ju fler här nu. Det finns ett par platser där framme. Välkomna. Vi klämmer in den i hörnet här också. Ja, är man... Man kan ha ljudtekniker med längst bak i rummet. Får du bara sitta på golvet eller? Ja, det går fint där. Men herregud. Det är tjuvstart här. Men bara fortsätt. Ja, bara fortsätt. Okej då. Ja, jag har barnen klar där. Jag heter Niklas Högefjord och jag jobbar för att sätta avsnitt i Krokodil. Och vi bygger extensions i WooCommerce. Kan du säga som det här? Jag heter Peter Elmered och jobbar på NGI Creative här i stan. Vi jobbar mycket med, nästan bara med WordPress. Och jag är väl den som jobbar mest med just WooCommerce och ja, e-handel, den biten. Om vi då ska börja i den här änden lite grann. Vad är WooCommerce för någonting? De flesta av... Har allihopa jobbat med WooCommerce? Hand upp, ni som har jobbat. Ganska många, okej okay, ja. Så där är det lite att slå in och öppna dörrar. Det kommer det att bli i den här föredraget, men ni får ta det som det. Men för er som inte är så bekanta med WooCommerce så kan man säga att det är en e-handelsplattform som körs på WordPress. Den installeras alltså som ett plugin till WordPress och sen så finns det ett antal teman och extensions som fungerar att använda ihop med WooCommerce då. WooCommerce är utvecklat av företaget WooThemes som numera ägs av Automatic och pluginet kan laddas ner gratis på wordpress.org. Om är man utvecklare så kan man liksom vara med och bidra till det här projektet, det är ett open source projekt och för närvarande så finns det väl drygt 370 contributors på GitHub repositoriet. Intäktsmodellen för WooThemes själva som har skapat den här pluginet då, det är att sälja olika så kallade extensions. Det är alltså tillägg som ökar funktionaliteten i webbutiken. Det kan röra sig om kopplingar till olika så kallade betalhanterare. Det kan vara mer avancerad frakthantering. Det kan vara att det möjliggör prenumerationsbetalningar och annat sådär. Och idag så tror jag räknade förra veckan, då fanns det 344 extensions till salu på WooThemes.com. Sen kan man även lägga till nästan 700 extensions på, som sägs på Code Canyon. Tar man en titt in på WordPress.org, på plugin-repositoriet där, så finns det drygt 1000 plugins som är taggade WooCommerce. Och sen finns det väl kanske ett... Ja, hundratal drygt minst enskilda aktörer som säljer ett eller flera plugins eller teman i sina egna kanaler. Och är man ändå även inne på siffror här så kan man säga att man räknar med att det finns drygt 1 miljon aktiva installationer utav WooCommerce för tillfället. Och det skulle då motsvara ungefär 30% av antalet
webbutiker i världen. Vilket gör det då till den största enskilda e-handelsplattformen. Ja, det var lite grann om WooCommerce. Ja, först jag förstår lite om hur man bygger ett tema. Man har bytt tema i WooCommerce själva tidigare. Ja, det var inte så många. I alla fall. Då behöver man veta lite grann om hur tema fungerar i WordPress generellt. Och då är den här bilden ganska bra för att få en överblick. Den är ganska mycket grejer här, men det är alla temafiler, hur de funkar ihop med WordPress. Och vilken sida man landar på i temat. Vilken fil man ska ändra i för att man ska få man ska kunna ändra det ställe. Och då är den här bilden väldigt bra för att få en snabb överblick över vilken sida man ska ändra på. Till exempel om man är på en arkivsida, alltså en listsida för alla olika poster. Då kan man se vilka olika arkiver det finns och sen ser man vilken POP-fil man hamnar i slutändan. Så den tar den först börjar här och ser om den här filen finns. För att den finns så går den vidare nästa steg. Och till slut så hamnar allt som är index ifall man bara har. Så det enklaste med temat är bara en indexfil och en CSS-fil för WordPress. Och då lämnar jag över till Niklas sen som talar mer om hur WooCommerce fungerar. Ja, och då är det så här att som Peter nämnde så använder sig alltså vilket innehåll eller hur innehållet ska visas på en webbplats styrs ju då av temat och den här template-hierarkin som WordPress internt använder sig utav. På samma sätt använder sig WooCommerce templates för att avgöra på vilket sätt som de olika delarna av webbutiken ska visas. Och det finns alltså template-filer som vi påverkar utseende för startsidan av butiken. Det finns för enskilda produkter. Det finns för varukorgssidan, för kassan, för de e-postmeddelanden som skickas ut till kund och liknande. Och man kan väl säga att bara för visningen av en enskild produktsida så används närmare 20 olika template-filer. Så att det finns en hel mängd olika template-filer. Och ni kan se här i WooCommerce så ligger alltså de här template-filerna i mappen templates. Och då kan man ju fråga sig, varför används det så här många template-filer? Och varför finns templates överhuvudtaget? Jo, det är ju för att du som butiksägare ska kunna ha möjligheten att modifiera utseende och beteende för WooCommerce. Och om du inte är nöjd med det så som det är out of the box. Och man vill då kanske inte gå in i WooCommerce-templet-mapp och göra ändringar där. Eftersom det kanske kommer nya versioner av WooCommerce. Och då skrivs ju de ändringarna över. Ja, lite här skulle jag ha... Jo, jag ska växla tillbaka här. Är det så att man vill göra ändringar så gör man det här då har man då möjligheten att göra det här i sitt eget tema. Och som sagt, i WooCommerce så sparas template-mallarna i mappen templates. Vill jag göra ändringar och jag gör det i mitt tema så skapar jag en mapp som heter WooCommerce. Och där jag lägger dem då. Och sen fungerar det alltså så här att när WooCommerce behöver en viss template-fil för att veta hur den ska presentera innehållet på en specifik sida så letar den först i ditt tema. Och är det så att en template-fil inte finns där, då tar den istället template-filen som finns i mappen templates i WooCommerce själv. Och tar ett litet exempel här på hur man kan göra en template-ändring för att ändra utseende eller innehåll på en sida. Så kan vi ta, det här är varukorgssidan. Där har vi en liten text som ligger precis ovanför fortsatt i kassan. Den här texten, OBS, frakt och moms och skatten beräknas ungefärligt och kommer att uppdateras när du går till kassan och anger betalning och fraktmetod. Den ligger då i... Titta, hade jag en zoom där också som jag missade.
Men den ligger alltså då i WooCommerce, i mappen Templates, i en undermapp, det som heter Cart, och i filen som heter carttotals.pop. Nu ser det här gula området där. Det är en if-sats som, ja, som då spottar ut sig det som det visades alldeles nyss, det fast på engelska. No chipping and text and service. Om man vill ta bort den här då, så gör man så att man kopierar filen, man carttotals.pop, eller man kopierar mappen kanske i det här fallet. Man behöver i alla fall ta den här filen och klistra in den i sitt eget tema i mappen WooCommerce Cart Cart Totals. Och sen så, om jag vill ta bort det här, jag vill inte visa det här, då tar jag bara bort den här if-satsen i det. Sparar om filen. Och resultatet blir då att den här texten försvinner från WooCommerce-sidan. Så, så fungerar det. Så man kopierar filen, flyttar över den till samma struktur ner i sitt eget tema och gör ändringen där. Och då finns det två saker som jag tycker att man kan tänka på om man börjar arbeta med att modifiera template-filer. Och det första är, om du inte har byggt temat själv, utan du har köpt det från något ställe eller laddat ner det gratis från WordPress.org och du vill göra en ändring, jobba med child themes. Och med child themes, det kan man alltså skapa ett annat tema som utgår från ditt ordinarie tema, men som du har möjlighet att göra vissa förändringar i det här child themet. För att då lägger du din template-fil i det här child themet. För att då skrivs inte det över nästa gång som ditt tema kommer med en ny version och du uppdaterar. Och sen så en ganska bra idé också att spara bara de template-filer som du faktiskt ändrar i ditt tema. Eller över i ditt tema. Det finns tillfällen man har sett folk när man har varit inne i projekt där andra har jobbat före. Där man tar och kopierar hela mappen templates i WooCommerce och så drar man över den till sitt eget tema. Och då har man kanske, jag vet inte hur många template-filer finns det, vet jag. Det är ganska många. Är det så att WooCommerce kommer med en större uppdatering där man gör vissa strukturella större förändringar i template-filerna och du har kopierat över 100 template-filer men du har gjort en ändring igen, då har du ganska mycket och du kanske är osäker på exakt vilka, om det var en eller om det var flera filer som du gjorde ändringar i, då har du en del jobb att gå igenom för att uppdatera de här template-filerna till den nya versionen. Så att, dra bara över de som du faktiskt gör ändringar i. Yes, och det finns ett annat sätt att göra ändringar i temat på som det är hooks. Ja, jag ska berätta lite om hur man kan använda hooks och varför det är bättre än template-filer. För det första så är det mer framtidssäkert och lättare att underhålla. När du, som sa tidigare, att när du kommer en ny version av WooCommerce så jämfört med den som ligger i WooCommerce. Och när WooCommerce lägger till en ny funktion så säkert att den funkar i din template-version eftersom den nya versionen i WooCommerce har lagt till ändringar för att få stöd till den funktionen i temat. Och sen är det även ofta snabbare att göra ändringar. Några rader kod räcker ofta för att göra ganska mycket saker i det tema med hjälp av en hook. Jämfört med att ändra i template-filer och sånt, det blir ganska stökigt ofta och det är svårt att hitta. Och det kan mer än bara design, för template-filerna ska ju egentligen bara hantera design och presentation av i det tema. Men också kan ändra mer saker längre in i systemet. Och så gör man på många sätt, till exempel uppdatera priserna eller på ett filter som jag kan ta senare för sig. Och hooks är inte beroende av ett tema och det är en stor fördel eftersom du kan då söka på Google efter ett svar på en viss fråga att du vill göra det här. Då får du kanske en kodsnutt av någon som hjälper dig. Den här koden är oberoende av ditt tema så du kan klistra in den i ditt projekt och den funkar också vilket tema du har så du behöver inte söka på sikt efter hjälp baserat på vilket tema du använder. Så enklare att hitta hjälp.
Och är då en hook i WordPress. Ja, det är ett sätt att ändra beteendet som är inne då i både WordPress och WooCommerce samlade hooks. Det är lite som att när WordPress gör någonting i så går den på ett ställe så frågar den i alla fall någon plugin eller tema att vill göra något specifikt just det här stället. Sen ska skriva ett priset på en produkt. Så frågar alla plugins ifall de har möjlighet att säga till att här ska det göra det här istället för att det som är standard alternativet för WooCommerce att skriva ett pris på det här sättet. Kanske har skrivit något annat ställe för priset eller köpt köpknappen. Vi kanske har skickat en offert istället. Eller ja, det finns väldigt många alternativ man kan göra. Ja, precis. Det var det jag sa. Och ja, det finns två typer av hooks. Den ena är filters och det är alltså filtrerad data. Och det som är viktigt här är att skillnaden här att och den andra är actions. Skillnaden här är att ett filter alltid ska få input data som ska skicka ut data tillbaka till WordPress. Till exempel att ett pris. Standardpriset är 20 kronor. Då vill du kanske ge 10% rabatt. Då drar du av 2 kronor och då skickar du tillbaka 18 kronor till WooCommerce. Då skriver den ut 18 kronor istället. Så ett filter ska alltid skicka tillbaka data till WooCommerce. Medan en action är lite mer generell. Den kan göra som helst egentligen. Den kan till exempel lägga till en helt ny sektion på din sida efter och till stället med hjälp av en action. Ja, och så här kan en hook se ut. Först är det här, kan man säga att det är ett filter som då är ett filter. Och sen har vi namnet på själva hooken. Och det bestämmer alltså vart i WooCommerce eller WordPress som vi vill hooka in. Alltså typ, det är som ett ID. Som är på ett visst ställe i WooCommerce eller WordPress. Och sist har vi en funktion som vi vill anropa för att göra vad vi vill göra i den hooken. Och här har vi samma namn igen. Så de måste alltså vara samma de två. Det är viktigt. Sen så här har vi då ett argument som kommer in från filtret. Här alltså att WooCommerce vill fråga ifall vi vill ändra någonting i relaterade produkter till de argumenten som skickas in till den query som databasen förhämtar de relaterade produkterna. Så här kan vi ändra vad vi vill i den queryn. Och så lägger jag till att vi vill ha 6 produkter per sida istället för standard som är 3. Sen eftersom det är ett filter så måste vi returnera den här igen tillbaka till WooCommerce. Det kanske man frågar sig, är inte det här där man ska ha plugins för istället? Och ja, det är både ja och nej. För det finns en del problem att installera plugins för allting. Det är att dessa plugins gör väldigt mycket saker som du kanske inte specifikt vill göra och det ger dig problem senare med uppdateringar och sånt och det blir svårt att få kontroll över din butik när det är mycket, mycket kod som inte du har skrivit heller och inte har kontroll över som inte är WooCommerce och det blir mycket mer komplexitet i din butik så om möjligt så ska jag försöka undvika att ställa plugins för allt man vill göra. Då är det i så fall bättre att försöka hitta någon hook som gör precis det jag specifikt kan göra. Ja, och prestanda. Ja, en plugin gör ofta ganska mycket saker som man kanske inte behöver. Då kan man ofta göra samma sak med en hook som är kanske en rad och kod bara. Och då är det mycket bättre prestanda eftersom du får köra mindre kod varje gång. Din sida laddas.
Så att installera plugins för allting, det blir lite så här att det kommer krascha till slut. Det funkar kanske ett tag, men för uppdateringar så blir det svårare och svårare att hålla allting fungerande. Och vissa plugins kanske inte uppsidas, så du är beroende av ett plugin för att andra plugins ska funka och så här, så det blir väldigt till slut. Efter ett tag så blir det svårt att hålla din butik fungerande. Så ska jag köra demo på... Ja, här har vi en WooCommerce butik. Ja, ska visa här att man kan ställa upp kassan till exempel. Om vi går in till varukorgen, till kassan. Så ser vi här rätt mycket fält till exempel. Och även fler fält här ifall man vill ha en annan adress att skicka varorna till. Och, som kanske många vet så blir ju fler fält man har ju sämre konverteringen att folk faller bort. Beroende på när det är för många fält och fyller jättemycket information och tar lång tid och många kanske går från sidan och tar lång tid och fyller i allting. Här är en plugin som är ganska bra ifall man inte vill gå in och ändra i sina filer i temat. Den heter Code Snippets. Och då kan man lägga in snippets i direkt från WordPress Admin i sitt projekt. Här har vi en snippet till exempel som ställer upp lite grann här. Först så har vi en funktion som tar bort kupongfältet som vi såg i början. Tror jag. Nej. Det låg väl i bakgrunden, inte i kassan. Ja, det kanske är det. Kass var det förra hösten. Ja, här har vi det. Det kanske inte använder rabattkod i vår butik, men då kanske inte vill ha ett extra fält som tar bort fokusen ifrån där vi vill att kunderna ska göra, så lägger jag en varukorg eller först i kassan. Eller, och då kan man ju ta bort det inom att ja, det man så här. Sånt här som är ganska enkelt, om man googlar på vad man vill göra så kan man också hitta en sån här påsnutt och så kan man bara kista in den här så ja, brukar det funka. Sen vill jag ta bort en till sak här. Kassan. Vi tar bort den här ordernoteringen. Den behöver vi inte heller, tycker jag inte, för att vi har inte behov av den. Så tar jag bort dem så här. Sen har vi här ett filter för att rensa upp lite bland alla fälten. Nu tar jag kanske bort mer än vad man borde göra, men det är för att visa hur man gör lite grann. Vi vill ta bort alla de här fälten. Alltså företagsfältet, telefon, adress, linje 1-2, stad, postkod. Land. Jag har inte med här ändå, men så om jag kör att vi går tillbaka hit så trycker vi efter den här. Så går vi tillbaka hit och så ser vi att det blir väldigt mycket mindre. Nu kanske är lite extremt att ta bort allt det här, men om exempel har en kanske bara sälja en fysisk eller inte fysisk produkt och vill ha kanske bara sälja en PDF eller vad som helst, så behöver du inte mycket information. Du kunde ta ändå med kreditkort direkt på sidan och du behöver inte samla in så mycket information om kunden. Och det kanske räcker med att ha den här informationen för kunden. Så du även bort de här tvingande fälten också då, automatik? Ja, att det ansätter ju dölja med CSS. Så.
Ja, precis. Ja, nej, det gör jag. De försvinner ju helt från WooCommerce. Från att ta bort dem ur koden liksom, så försvinner de helt. Ja, här har vi lite mer saker. Det här är ju själva koden som hookar in den här funktionen. Så att den här koden körs på istället. Och här har vi en stutt för att sätta in den här boxen. Den här som standard, den ska vi kryssa. Så då fyller vi bara din leveransadress, inte din, du behöver bara ingen billingadress. Du använder bara din shippingadress. Kan vi visa något annat? Här har vi en funktion för att skriva priserna globalt till hela butiken. Ganska så här, fin grej jag kan göra. Här kan du baserat på vilken användarroll den kunden som är i butiken just nu har, så kan du göra om priset. Först här är kort för att visa att produkten är till salu, eller att den är på rabatt eller rea. Och sen är det då hooksen som hookar in den här funktionen. Vi kan gå igenom lite snabbt här. Här hämtar man användaren som är på sidan just nu. Och sen så här hämtar jag ut användarens roll. Och här nere har vi logiken för vad priset ska bli. Här har vi att jag administrator, så jag får vanliga priset gånger 0,5, alltså 50% rabatt. Sen skickar vi tillbaka vissa som det är ett filter, så vill man tillbaka just in i WooCommerce. Om vi aktiverar den här. Så kommer vi få 50% rabatt på alla produkter. Om man inte vill jobba med det här snittspets-tillägget, så lägger man in de här funktionerna i functions POP då? Ja, precis. Det är samma sak. För att slippa hålla på med filerna, för att bli enklare än jag också för Niklas TV. Ja, precis. Eller en plugin, det är liksom, det kanske är det bästa egentligen, en annan plugin som sätter det från temat. Så som du kan byta tema utan att dina hooks försvinner då, så de är oberoende av. Man kan väl säga lite grann, det är något lite beroende på hur, som i alla fall i de projekt vi jobbar så kan man ju spara relativt mycket i temats functionsfil, för att det är ett specifikt skräddarsytt projekt gentemot kunden. Men man kanske ska ta beslut för varje grej man lägger in om det är mer en generisk butiksbeteende som kunden är ute efter, för att då kan det ju vara bra att lägga det i ett separat plugin som är, man kallar för WooCommerce customization eller någonting, så att inte den funktionaliteten försvinner om ett par år eller nästa gång kunden bestämmer sig för att byta tema. I och för sig så är det ju lätt att gå tillbaka till functions.php och se vad som ligger där då, för den som tar över, om man själv gör det eller någon annan. Men det kan vara lite som kanske lite guideline att gå efter om det är saker som mer är anpassningar designmässigt som hör till temat, eller om det är funktionalitet för butiken generellt, då kan det vara bättre att kanske lägga upp för det. Ja. Vi nämnde ju i början av presentationen här att vi tänkte prata lite grann om hur man bygger en hållbar e-handelslösning. Alltså hur du skapar en plattform som du vågar att uppdatera utan att riskera mouse-over i allt för stor utsträckning. För att göra processen med uppdatering av WordPress, teman, installerade plugin så smidig och riskfri som möjligt, så tänkte vi gå igenom några punkter som
lite våra tankar kring hur man kan gå tillväga för att uppdatera utan att det kraschar allt för hårt. Nummer ett. Före du sätter igång, börja med att ta en backup. En mycket bra idé, tror jag. Och backuper borde ni ta dagligen ändå, alltså utöver det som webbhotellet erbjuder. För det kan vara bra att ha en extra, bra med hängslen och livrem. Hur många är det som har extra backuper? Ja, ganska många. Det är bra. Det är duktigt. Men det är ett väldigt bra tips att utgå från det. Nu sitter det ju hosting-människor här, så att, och det fungerar smärtfritt med backuper. Vi tycker att man ska ta backup utöver det vi tar också. Det? Absolut, jättebra. Det är helt rätt. Det finns ju plugins för backuper också, så det är ganska enkelt. Precis. Bara trycka på en knapp inne i WordPress så kan jag göra backup. Ja, och man kan schemalägga det. Och det finns tjänster som sköter det åt en också från SDN. Så det kan vara väldigt bra. Och det kan också skilja sig från webbhotell till webbhotell hur enkelt en återläsning av en backup fungerar. Och det kan ju finnas vissa plugins som är miljön. Uppdatera på testmiljön först. Hur många är det som har koll på vad en testmiljö är? Ja, det är jättemånga. Bra. Hur många är det som använder sig av testmiljö? Ja, nästan lika antal där. Det är ju alltså att man har en klon eller en kopia av sin webbplats i en undermapp eller på annat ställe. Vissa webbhotell erbjuder det här också genom liksom ett knapptryck så får man en kopia på ett annat ställe där man kan testa att göra uppdateringar först och ser det okej ut där så kan man ju göra det live. För faktum är, pratar vi e-handel så är det ju faktiskt ett verktyg för att tjäna pengar. Och då är det ju kanske inte helt den bästa lösningen att trycka på en knapp och hoppas att det ska gå bra. För då kan, om den slutar funka, så förlorar man ju en del intäkter kan man göra. Kolla det nya versionsnumret på tillgängliga uppdateringar. Det är så här att WordPress och många plugins, de har en versionsnummersekvens som där en major release styrs av de två första siffrorna. Det innebär alltså att 3.8 det är en major release. Det är även 3.9, 4.0 och 4.1. Det är då 4.0 är egentligen ingen större och viktigare version än vad 3.9 är. Till skillnad från vissa andra system då, där det är stor skillnad mellan 3 och 4 så att säga. Och en minor release, alltså en mindre release, det är då det styrs alltså av den tredje siffran i versionsnumret. Så att 3.9.1 det är en minor release och det är även 4.2.2 till exempel. Är ni med? Mm. Toppen, ja. Och minor releases, de är ju främst till för bugfixar och säkerhetsuppdateringar och så här. Medan major releases är tanken då att det förs in nya features i plugin eller i WordPress och så. Och före du uppdaterar så kan det ju faktiskt vara bra att slänga ett öga på changeloggen. För det ska finnas en changelog.txt eller om den ligger i readme-filen. Så det, där det faktiskt står vad som introduceras i den nya versionen. Och gör uppdateringarna i rätt ordning. Det kanske kan vara något subjektiv åsikt eller att man har olika tillvägagångssätt. Men jag skulle säga att man börjar med, om det är nya versioner av allt möjligt, att man börjar med WordPress och gör den uppdateringen först. Sen går man över på temat, sitt tema, gör uppdateringen där. Därefter går man vidare till eventuella extensions till WooCommerce man har. Och sen uppdaterar man WooCommerce och övriga plugins. För att då är chansen störst att eller risken för konflikter är minst genom att göra på det viset. För att WordPress som sådan är väl det som har störst bakåtkompatibilitet i hur man liksom kommer med nya versioner. Och vad det gäller om WooCommerce inför någon förändring i, kanske räcker bara en sån sak som markup i HTML-markup eller CSS-klass benämning i sina template-filer. Om du har ett tema som då behöver följa de nya ändringarna så är det bättre att göra uppdateringen av temat först och sen WooCommerce. Så att övergången går så smidigt som möjligt. Så det är väl de fyra punkter som
tycker vi. Om inte Peter vill ha något till tillföra det som man kan vara bra ha i bakhuvudet när man gör det. Vad gör man om det ändå går fel? För det är väl oundvikligt att det någon gång ändå blir någonting att det blir fel och det strular. Därför som ett enklare fel så försök att åtgärda fel direkt. Kanske fråga någon eller ja, se och gör du testmiljön så är det inte kris att du fixar det direkt heller. För att då har du tid på dig att faktiskt kolla på vad felet är. Liksom, du behöver inte göra en rollback direkt och så gå tillbaka till den runden som fungerade till en backup. Då har vi ändå en fungerande butik som folk kan handla i under tiden. Du har något fel i din testmiljö. Är det större fel kanske vem du vill lossa det där, så att du har en fungerande testmiljö. Och sen, ja, eller kolla på problemet mer djupt i testmiljön och labba lite där med hur det fungerar. Ja, men systemet hos WooCommerce, där får du en del bra information om potentiella problem. Den ligger under WooCommerce sen systemstatus, tror jag. Där kan du få en del bra information om vad ditt tema skulle vara för template till exempel, vilka som inte uppdaterar och vilka andra information om din installation som kan vara vettigt att ha. Den är bra ifall du ska till exempel kontakta supporten för kanske WooTeams när du köper en plugin. Då vill de gärna ha en rapport ifrån ditt system och där kan du hämta ut en rapport med all information om din installation. Använd bp-debug. Sätter den i din bp-config. Vi har inte den raden här kanske. Det kommer att hända det. Nej, den finns inte här. Om du vet exakt koden för den. Ja. Nej, ja, men det går nog. Om ni googlar på bp-debug så hittar ni någon ganska snabbt vad som är. Sätter den till the true för då får ni upp alla felmeddelanden i WordPress och WooCommerce så ni kan se vad som är fel. Ni kan oftast googla på det fel som ni får upp. Jag vill bara backa tillbaka till Niklas sa innan att inte ta första 3.9.0 eller 2.4 på WooCommerce. Så vänta 2.4.1 eller 4.2. Mycket när de första buggarna fixade, ja. Sen kan man testa, då sparar man mycket tid. Mm. Ja. Jag kan väl konstatera att de släppte version 2.4 för en vecka sedan, eller? Ja, ungefär. Har de uppe i version 2.4.6, tror jag. Ja. Kan man vänta någon då? Ja, det kan man bara vänta lite mer. Så man inte är först med allt. Sen finns det även WP-debug, display och WP-debug, log. Den första gör så att du inte visar felen utåt mot besökaren som ser dina fel i koden och den WP-debug-log gör att den loggas till en feed istället. Det kanske är lite överkurs, men... Ja, men det kan vara väldigt bra, alltså, jag får hoppa in där, att dels om du har ett fel som du vill se på din live-site. Slår man då på WP-debug men sätter debug display till false, alltså den visar inga fel på skärmen, men man sätter WP debug log till true, då loggar det varje fel som inträffar i den här filen, så att då kan du faktiskt följa felet lite tydligare, vart det kraschar och vart det blir fel, utan att besökaren upplever det. Plus vissa fel upptäcker du inte på skärmen. Har du Ajax något problem med Ajax till exempel, eller saker som händer, ja, så skrivs inte det felet ut på skärmen, men det loggas däremot i den här filen som heter debug.log som hamnar i WP-content-mappen. Ja, det är väldigt bra att ha den loggfilen också, för att du har gett någon som kan mer än WordPress än vad du kan, så kan du skicka den filen till dem som kan kolla på det mer och kan du få hjälp den vägen, för att det är svårt att hjälpa någon som har en sida som man inte vet, man får ofta inte information om vad som är fel, att de säger bara att det här fungerar inte och de, ja, det är svårt att kanske ha kunskap om vad som är fel också, så om man har en loggfil att tillgå så kan hjälpa den som hjälper dig väldigt mycket att se vad som är fel. Och ifall du misstänker ett fel plugin så kan du testa att inaktivera alla plugin så avaktivera en för en eller ta bort avaktivera alla och sen så aktivera en för en och se när felet uppstår. Då kan du utsluta vart
vart i vilket plugin som felet ligger. Och, ja, det kan du fråga i så fall där de som gjort den pluginen efter hjälp. Kan du testa att byta tema tillfälligt? Om du har något, kanske har kvar standardtemana i WooCommerce eller i WordPress som kommer med, så kan du testa att byta till det, för att det kan utsätta att det finns ett problem med ditt eget tema för att öppna en kod i ditt tema som kanske gör att det inte fungerar. Så byter du tema så kan du se ifall det fixar att det, blir, att det fungerar. Mm. Ja, och är det så att det inte löser sig ändå, det är fortfarande kris och bedrövelse, så finns det ju faktiskt hjälp att få eller kanaler att gå vidare. Dels så har man ju, ja, vi har gäller ett slags extension som man har köpt på WooTheme, så kan man ju gå via supportkanaler där. Vid en större uppdatering som nu här med WooCommerce 2.4 så är ju även WooThemes medarbetarna ganska aktiva i WordPress-repositoriet, i supportforumen där och svarar på frågor. Det finns ju en WooCommerce Sverige-grupp på Facebook, eller hur Magnus? Ja, det finns. Ja, där är vissa här inne som är aktiva i den. Där det ställs frågor och folk försöker hjälpa till. Så att, det finns kanaler som man kan gå vidare för att kunna ta hjälp, så att säga. Och en sak, det här, alltså för det är ju att liksom sätta ihop en butik på det viset är ju lite grann att ha ett slags pussel med att utöka funktionalitet genom olika extensions. Och det kommer nya versioner av både WordPress, plugins och de här extensions som man använder sig av, så, och att alla de här ska lira tillsammans. Så det är ju inte alltid eller det kan uppstå konflikter, men en sån här rekommendation rent allmänt tycker jag, det är att ta det lugnt och systematiskt och inte liksom springa över saker och dra förhastade slutsatser, för det gör vi ändå ganska mycket i våra liv. Jag har en son, eller jag har flera söner, men min nästa son, när han för en del år sedan nu, när han skulle liksom lära sig att gå på toaletten själv, så gick det ganska bra faktiskt. Han var inte så gammal då, men så att det med lyckad variant. Men han började få hyfsad koll på det där. Men en dag så var han ganska kissnödig. Han sa till mig: pappa, häng med in på toa. Ja, visst, absolut. Så gick han in så drog han ner, fällde upp locket, tog ner byxorna, tittade på mig och sa: du, håll in du, jag orkar inte tvätta händerna. Ja. Så att, och han hade väl så himla bråttom, så han skulle hinna med sig himla mycket den dagen liksom. Så han ville liksom rationalisera lite av dagen. Och det tycker jag man kan ta med sig lite grann så här, att ta det lugnt, du hinner. Man kan ta det steg för steg, så hinner man med. Och jag tror att det kommer lösa sig till slut ändå. Det var allt vi hade. Har ni frågor så jag bara slänger ur er. Skulle vi vilja ha ett tillägg till den här felsökningslistan? Ja. Prata med ditt webbhotell. Det är också en bra grej. Webbhotell, eller om du själv hanterar en egen server, så finns det ofta serverloggar som lite mer ingående kan förklara vad som är fel. Ja. Det är inte säkert att ditt webbhotell kan lösa ditt problem. Givetvis. Vi har ju plattformen, vi erbjuder inte programmeringskunskapen. Nej. Så. Men det kan ju ge dig en ledtråd. Liksom, ja. Hur det är ju jättebra du säger, och det är intressant. Upplever du, som i och för sig idag är lite jävligt här kanske, som du jobbar trots sin företag, men har du någon känsla liksom i branschen på något sätt att det skiljer sig från webbhotell till webbhotell, hur villig man är? Absolut, absolut. Jag har ju erfarenhet från tre största i princip i Sverige. Och det skiljer sig väldigt mycket. Olika webbhotell har ju olika affärsmodeller, med liksom, ju billigare desto mindre support får du i regel. Du får det du betalar för. Så att de har inte tid till att ge dig den hjälpen. Du kan exempelvis med ett visst danskt webbhotell inte ens ringa och få hjälp, utan du måste ta det via chatt och sånt. Så att det varierar vilken nivå du kan få. Det är faktiskt en mycket bra sak att ta med sig. Det är ju oftast så att man får vad man betalar för. Bra, tack. Finns det någon schematisk skiss över template-filerna?
I WooCommerce? Ja, exempelvis. Jag vill ändra den här knappen. Vilken template-fil är det då? Vi letade faktiskt efter det, men hittade ingen. Så Peter har lovat att han ska göra det på måndag. Tisdag, onsdag, torsdag. Även om man har sett med WooCommerce ett tag så är det helt... Ja, visst är det det. För egen del, jag går igenom... Jag sitter i GitHub-repot och letar jag. Och du sitter på en lokal, din lokal installation och söker. Så det är ju lite dumt. Eller är det någon som känner till visuellt, liksom... templet översikt. I WooCommerce dokumentationen så är det ganska enkelt att söka också. Precis. Ja. Man får lite hjälp av boxen också, för de berättar ju som vad det heter before play button. Ja, precis. Det finns ju en lista på box. Mm. Men som den här hierarkiska templet. Hierarchy. Thanks. Som finns visuellt för WordPress, den är ju egentligen ganska användbar faktiskt att se vilken fil som används för vilken typ av sida eller post. Så det skulle nog vara behjälpligt med en liknande fil. Fast det är lätt att man kan koden, men börjar man från... Ja, från scratch, ja. Från utsidan. Jag har en knapp där jag vill. Ett tips är att kolla i hörflickor och ta inspektera det här elementet. Kan få kanske enklast. Och sen söka liksom i ditt tema efter filen eller WooCommerce. Jag tycker det är en bra idé. Man skulle faktiskt ta en lapp också. Ja. Finns det, hur bra täcker de med hoxen för att ersätta och ändra i mallarna? Jag skulle säga väldigt bra. Det går nästan allting med det. Egentligen när du liksom strukturen på sidan kanske inte är lite svårt att ändra, men ordningen och liksom ändra om saker i ordningen och liksom byta plats på saker och sånt, så det fungerar väldigt bra. Jag skulle säga att kassan och varukorgsidan funkar inte alls så bra. Om du vill styra i varukorgen till exempel att du inte vill ha, eller vilka fält, vilka kolumner du vill ha i varukorgen, i översikten, i orderöversikten liksom. Om du vill ha titeln på produkten, antal, och så här, då, det kan du inte hooka utan du måste in och göra det i template-filen. Vilket vore väldigt bra att hooka det före, alltså att du har en array som du bara tar om att du sätter eller ansätter liksom. Bilden och titeln och priset och allt så här. För det, då måste du in och göra det. Vi kan önska det av WooCommerce på deras sån git. Precis. Eller en polar request. Ja, men det är faktiskt vore... Okej. Har ni frågor sen efteråt så är det bara att ni kommer till oss. Eller till Magnus. Nej. Tack ska ni ha.